Hejsan, Tobbe här. Det är den 21 januari och det är tisdag. Det är alltså dags för mig att spekulera lite grann ikväll tillsammans med BNP. Anmäl er gärna om ni inte har varit där. Jag vet att det var lite strul förra veckan och det är framför allt när man kör Internet Explorer och det funkar bäst i Chrome. Om ni går in på min sida så kan ni anmäla er genom att klicka på den här bannern så kommer ni till bnpp.se och här kan ni gå in och anmäla er till sidan. Men ni som ändå inte av någon anledning vill köra med Chrome eller så, så går det att köra i Explorer. Jag har gjort det själv några gånger. Men när ni kommer in och får det här meddelandet så ska ni klicka i så fall på Run Temporary Application. Och sen nederst på skärmen så kommer ni få upp en sån här varningsruta om vi vill köra den. Och då funkar det inte att köra öppnet, utan måste först köra spara som, och sen när den är sparad så trycker man på öppna och då kommer man komma in och då funkar det. Men däremot så kan det hända att det är problem med ljudet i alla fall då, så bäst funkar det i Chrome. Hur som helst så ska vi ta en titt på OMX S30 som sagt. Igår så ser vi att den här nivån här uppe som vi har kring 13.52 som ju var uppe och testades av i fredags. Även igår testades av, togs ut dock marginellt, testades några gånger och stängningen skedde precis under den nivån. Men det är ändå en styrka att efter en sån här pass kraftig uppgångsfas som vi har haft så håller sig kursen kvar kring de här lite högre nivåerna och har inte ens varit i närheten att punktera den här Marabouselinjen som vi hade vid 13.36. Och det ser jag som positivt. Men inte desto mindre så är faktiskt edgen inte så bra att ta position för uppgång. Om vi tittar på historiskt då, vad har hänt när vi har ett lika stort avstånd som vi har ner till MA200? Kursen har stigit lika mycket på 19 dagar. Det är ju 19 dagar sedan vi hade botten i december här då. När kursen har stigit lika mycket under 19 dagar, MA20 lutar lika kraftigt uppåt. Hur har prisutvecklingen sett ut de närmaste 3, 5, 10 och 22 dagarna? Och då har jag för mig att jag körde en körning på det i morse. Eller jag vet att jag gjorde det. Det lät ju alldeles vimsig. Och då kommer vi fram till följande. Nu ska vi se här. Vi kan se att det har hänt 220 gånger sedan 1997. Men det är faktiskt endast bara i 46% av fallen som kursen har stått högre 5 dagar senare. Och inte som jag sa, varken 3, 10 eller 22 dagar senare så har kursen stått högre. Den genomsnittliga nedgången har varit 0,3% på 5 dagar alltså. Och vid flera tillfällen så har vi haft en drawdown på mer än 10% och vid 2 gånger eller 3 gånger så har vi haft 11% drawdown de närmaste 5 dagarna. Alltså, och det har jag sagt så är även igår, även om priset steg, så, och jag tror det kommer stiga idag med, men jag tycker inte, beroende på vad man har för tidshorisont på sin trading naturligtvis, så tycker jag inte på swing och längre positioner att man ska agera köp nu. Daytrading är något helt annat. Får vi en uppgång över gårdagens högsta, kursen håller sig kvar, så är det helt okej att köpa på intradag. Men att övernatta och ta några positioner på lite längre sikt än så, det ser jag inte som väl tajmat om jag ska uttrycka det så.